Na kvar da zvolim. A? Ču da zvolim, dođi gore. Evo sad ću. Ja, det är söndag, nästan mitt på dagen, kring klockan 11. Söndagen den 20 juli, år 2014. Vi befinner oss i Čekmin, byn Čekmin, nästan i hjärtat av Serbien, forna Jugoslavien. Här är jag, Gagarin, och hälsar på mina anhöriga och släktingar. Och här är våra två valpar här som har lekt med varandra just nu, och nu tar de ett vilopaus. Jag tänkte att jag skulle få en bra filminspelning här på dem när de håller på och leker, men nu bestämmer de sig för att vila. Så jag får göra en ny inspelning en annan gång. Vi tar en vy över gården här. Just det, byn Čekmin ligger i en dalgång som sträcker sig några hundra kilometer. Några tiotal kilometer söderut och några mer än några tiotal kilometer norrut. Det måste vara omkring 30 grader just nu. Jag sitter här och skriver lite fakturor. Här är vedeldat spis. Där vita huset framför. Här faktiskt föddes jag 1963. En av de första fyra barnen som i den här familjen här. Man kan säga att åren går fort. Det som är roligt att vara här, det är väldigt vackert. Och sen massa djurläten. Lyssna på fåglarna, duvorna. Klart slut.